står vi med assisterande tränare David Nilsson efter segern mot Panten. En riktig vändning efter ett litet snack i första periodpausen, om jag förstått det hela rätt. Ja, det kan man lugnt säga. Jag har nog aldrig sett Andreas så här i hela mitt liv. Så han gick bergsäkargång där inne och det behövdes för att väcka killarna verkligen. För det var bedrövligt efter första. Och det tog fart också, kan vi ju säga. Det gjorde det betydligt och mycket bättre fart i andra med hög forecheck och puckar på mål och ja, skott och... Vad var det som hände där egentligen i första perioden? Ni inledde annars väldigt bra första 5-8 minuterna. Sen kommer två snabba mål och sen rasar allt. Ja, efter ettan så börjar vi fundera lite kanske. Sen kommer en individuellt misstag på 2-0 målet där deras. Och sen är vi inte alls med alls i matchen. Så nej, riktigt dålig första period. Sen hade ni det där snacket och så kommer ni ut som ett annat lag i andra perioden. Mycket bättre fart och också upphämtning till 2-2. Ja, det är oerhört skönt för både killarna och så får... 2-2 inför sista så hade vi något att gå för. Och sista fortsätter ni på samma väg som i andra och Felix trollar in en puck där. Hur gick snacket i båset under perioden? Nej, vi var samma, alltså, vi skulle checka dem hårt och lägga på för de har kort om folk så vi ville få tryck på dem på långa anfall och de hade ju med farligheter men Pint och storspelare där bak så det var mycket skönt. Och hur skönt var det med en seger här nu då efter de här fem raka förlusterna? Otroligt skönt. Och ja, hur får ni spelarna som ledare nu spelarna till att fortsätta så här för fredag när det är en aktion i mars? Ja, det är samma som med andra och tredje perioden, lägga på dem hårt och ja, köra på hög försäkring. Behöver ni ha det snacket ni hade i första pausen redan innan matchen på fredag då? Ja, det får jag verkligen inte hoppas. Jag vill inte se en så här en gång till. Vi gratulerar till segern idag. Tack så mycket. Så med Adam Bergqvist efter matchen mot Panten. Vi får gratulera till första målet i Stillestad. Tack så mycket. Det var mycket skönt. Hur ser du på matchen idag? Ja, vi har ju en jättetung första period. Där vi, ja, det är ingen glöd i lag och jag tycker det får inte någonting att stämma egentligen. Så att, nej, så det var ingen bra första period alls. Sen är det du som startar målskyttet för Stiles. Berätta om ditt mål. Nej, men det är väl en slumpuck egentligen tror jag som kommer upp på blå linjen där. Och, jag vet inte, jag försökte bara skjuta och den här gången så äntligen så lyckades det gå in så att det var skönt tycker jag. Du var högsta grad inblandad i andra målet också, det är du som bär upp pucken. Ja, jag vet inte om man skulle vilja kalla det att det är jag som ligger bakom det så men nej, men jag fick en back där och Karl och ja, försökte bara ta upp pucken och få in den in i deras anfallszon och ja, sen lyckades bli en bra målchans där och bli mål så det var ju kul. Ni höjde skridskoåkningen i andra och tredje och såg att det gav betalt. Hur behåller vi det här till fredag? Är det så enkelt att bara ut och köra igen? Ja, givetvis. Vi får ju ta med oss andra och tredje perioden här och fokusera på de bra grejerna och lägga första perioden åt sidan framförallt. Så att det är bara åka mycket skridskor och ett hårt jobb framförallt. Det är den här glöden vi måste få fram i laget framförallt som har varit väldigt upp och ner tycker jag. Och jobba som ett lag där ute så tror jag att vi... kan få en uppåtgång här, förhoppningsvis. Då gratulerar vi till målet och segern ikväll. Tack så mycket. Lagkapten Linus Johansson efter segern mot Panten och hur skönt känns det med en seger? Oerhört viktigt med 3 poäng. Det ger laget energi till att gå upp varje morgon och träna och göra allt det som krävs för att ta nya seger. Första perioden var ju mindre bra och var Andreas arg första pausen? Ja, det var nog först gav jag nog en liten omgång på en 3-4 minuter. Sen kom en annan storm in och det var ju Andreas, han var inte särskilt nöjd och det flög lite saker om klänsrummet, men det behövde vi. Och det tog verkligen fart idag och sen var det ett helt annat lag i 40 minuter. Ja, vi fick ett annat spel med tanke på att vi ändrade om lite kedjorna. Jag gick in med som vänsterforward med Dan och Felix och Särkik med Keegan och Kristoffer tror jag det var. Så jag tycker det blev ett mycket bättre tryck och jag vet, en energi vi liksom inte står och väntar på utan vi körde, vi jobbade, vi backcheckade och gör det hockey går ut på liksom. Och nu när ni har sett att det funkar, du gör väl bara om det på fredag eller? Ja, jag tror nu kan vi ha hittat det liksom. Så här har det inte känts på hela säsongen, ska jag vara ärlig. Och hittar vi rätt att alla spelar för varandra och vi kan hitta det här liret, den här energin vi hade idag, då tror jag vi kommer ta många segrar och pricka toppformerna. Då gratulerar vi till segern ikväll. Tack så mycket.